Välkomna till Nakna Fakta! Jag heter Henrik Dahlicke! Och jag heter Andreas Pettersson. Och i det här avsnittet ska det handla om konspirationer kring Palmemordet! Okej. Kan du berätta för mig hur ska detta Palmemordet? Jag förstår inte riktigt hur. Kan du berätta lite grann om det? Ja, det kan jag göra! De som är med i polisspåret, de är poliser och militärer. Det rör sig om en militär sammansvärjning. Och det är lite om Arla gryning. Och det är två olika grupper. Den ena är parapoliser och den andra är paramilitär grupp. Och kan vara och ha med främmande makt och komma att bli en främmande makt. Vad tror du om det? Jag trodde helt enkelt att det ska vara Christer Pettersson som hör den, men det, i så fall tror jag inte att det ska vara så om det låter på dig. Vad tror du om det själv? För detta är efter mina teorier. Okej, okay. Då vet du berätta lite kort om dina teorier. Ytterst lite bara en stund till för att höra. Jag hänger inte med riktigt, ta lite stund till för att höra. Mm. De som är med i polisspåret är poliser och militärer. Det rör sig om en militär sammansvärjning. Det handlar om Arla gryning. Och de är en paramilitär grupp. Och har med främmande makt att göra. Och att deras samarbete är då mellan SSI och CIA. Vad tror du där? Ja. Det låter spännande faktiskt, vill jag säga. Men jag förstår ändå inte riktigt, var kommer polisen här in i bilden? Jag förstår inte riktigt vad du menar i kompensationen där. Jag förstår inte riktigt, kan du tala om det lite till? Därför jag hänger inte med riktigt i den kommunikationen med det där med de politerna där. Vad får du det ifrån? Det kommer med något ifrån något till som heter kuppförsvaret. Okej. Okay. Det var en kupp var det. I alla fall. Okej. Okay. Då måste det väl betyda helt enkelt att de poliserna som du pratar om jobbar inom det militära. Är det helt rätt och riktigt? Ungefär kan man säga. Ja. Okay. Då är jag med. Jag tar en man. Och attentatsmannen som jag har kommit fram till har en karriär. I must en underrättelsetjänst. Och de använder sig av KP-bilar som sen kommer att visa sig senare. En av de som liksom hämtar dem från försvarets livgardets dragoner. Det här mordvapnet, den har de fått från en hemlig, oregistrerad vapenlager. Och mordvapnet var en kopist. Och att det var ett starkt behindvapen. Och det vapnet göms i Johannesbergs rum. Och de här personerna hade också avlyssnat Palmes telefon. Okej, nu förstår jag innebörden i det hela. Men som ni märker, jag har suttit och skrattat åt detta, vet du. Men det låter något intressant faktiskt, tänker jag. Det måste jag säga. Jo, vad är det från Nakna Fakta? Varför? Ja.